2023 har varit ett jätteroligt och väldigt händelserikt år för oss. Ja, det har det. Vi har bott i Portugal hela året, men vi har rest väldigt mycket, både i Portugal men även till andra länder. Mm. Vi har klippt ihop delar från alla årets vloggar, eller nästan i alla fall, och gjort en enda lång video till er och till oss. Ja. Jättekul för oss. Är ni beredda? Ja! Då kör vi! Yes! Yes. Vänta om mig, nej, men nu var jag lite för långt. Men ni får sluta tävla. Vi ska bara ha en mysig stund. Vi kan köra en tävling på ett bra ställe. En mysig och lite svår stund. Oj. Alltså de minsta uppförsbackarna kan bli hur svåra som helst. Och sen när det börjar gå nerför så har man noll kontroll. Yes. Sluta! Sluta! Nu har vi lämnat bagaget och gått till specialbagaget och lämnat vagnen och bilbarnstolen och gått igenom säkerhetskontrollen. Och vi fick inte filma någonstans, såklart. Fast det var väl inte så klart med väskorna? Jo, men alltså, jag förstår säkerhetspersonalen att de inte vill att vi ska filma. Men nu är vi i varje fall på Airside och ska hitta någonstans och äta lite grann innan flyget. Är det gott? Ja. Du älskar ju sötpotatispommes. Vad har du? Pommes frites och chicken nuggets. Som Laura snor? Ja. Hon har en liten Tupperware med mat. Nej. Nej. Tycker hon inte nu? När hon fick nys på pommes. Medan vi var i Sverige så var det en firma här och målade. Ja. Hur varmt tror du att det är, Axel? 15 grader kanske. Men det känns ganska varmt. Jag trodde det skulle vara kallare. Jag trodde också det faktiskt. Jockey, jockey, jockey. Vad leker ni för något? Vi leker jockey, jockey, jockey. Vad är jockey, jockey, jockey? Det är Laura, hon kollar på ett program som heter jockey, jockey, jockey. Nej, det heter lek med min lillebror. Ja, det heter typ lek med min lillebror. Idag så är det en speciell dag på skolan. Yes! Det är Crazy Hair Day. Ja. Och vi har gått upp extra tidigt. Åh, det där ser bra ut. Wow! Alltså, kolla in, det är små djur också. Havet själv! Alma! Supersnygg och glittrig. Jag vet inte riktigt vad jag är. Du ser ut som en gymtjej. En cool gymtjej, kan man säga det? Från 90-talet kanske. I. Wow, wow. I.
någonstans ska det vara? Där är det. Här! Perfekt. Du måste hitta YouTube här. Tack. Statyn, den berömda. Nej, men nu har de fixat den. Han var inte så här snygg när jag var här sist. Väldigt stilig. Laura har lämnat oss för nya bekantskaper. Nej. Vill ni ta en selfie med Ronaldo? Det är regn och sol om vart annat. Ja. Det känns som att det är grejen med den här ön. Man får uppleva alla väder och årstider på en och samma dag. Ja, det är jättemycket mikroklimat. Nu står vi i en kö. Ja. Vad är det vi ska göra? Vi ska åka släde. Obrigado. Säkerhetsbält till. Laura, vilken knasig grej! Magiskt här. Det är det verkligen. På Madeira så tvättar man bilen i vattenfall. Det finns ett vattenfall som sköljer över vägen och nu ska vi åka igenom det. Ja. Är ni beredda? Ja. Det känns okay. Lite läbbigt. Åk långsamt, pappa. Ja. Ja, jag kör långsamt. Och det är några på vägen också. Nu. Vilken car wash! Ja, verkligen! Gud vad rent vattnet var! Det här är ett ganska coolt ställe. In till höger här så är en butik där man kan köpa jättekola kubbar. Det kan jag se här. Och här rakt fram så finns en restaurang som heter World of Heroes. Och här käkade vi när Harry förlorar. Just det. Ja. Och det här är ett superhjältetema på restaurangen. Ja, här har vi bekanta människor. Eller vad säger man? Gubbar. Ja, dräkter. Iron Man. Captain America här bakom. Coolt. Säng. Här är
rummet. Och det enda ni behöver för det här, det är bara en sån här säng, lite LED-lysning och en skön fluffig matta och några kuddar. Ja, om de vill göra en sån här hemma menar du? Ja. Ah, smart. N, C, V, O. Okay. Blink your eyes. Okay. Jag behöver inte glasögon. Hur känns det? Alltså bra och dåligt. För jag vill ha glasögon fast också. Det kommer nog vara jobbigt om jag får det. Det tror jag också. Det är ytterligare en grej att hålla reda på. Men du har inte helt perfekt syn. Nej. Du har minus 0,25 på båda ögonen. Och vad sa hon om anledningen då? Hon sa att det är för skärm och sånt. Alltså att man har mycket skärm. Kollar mycket och länge på nära håll. Och varför kallas det för stenålder? För att man ändå inte mycket sten. Okej. Ja, magistern kräver att du räcker upp handen. När är provet? Imorgon. Okej. Oh my god! Go. Pippo! Pippo! Ser du ett pippo? Nej. Pip, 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 pip. Var det en fågel? Ja. Aha. Vad roligt. Bye bye. Halvvägs till 22. Sekunder, jag hoppar. Alma, får jag avbryta leken? Ja. Det är ju påsk. Harry, kommer du också? Det är påsk. Det är påsk, och vad äter man på påsk? Godis. Godis och ägg. Nin. Kom. Nin, ja. Vad är det? Det är kanin. Det finns en påskhare. Mamma påskhare och pappa påskhare som har gömt 3 ägg med oi här inne. Okej. Nej. Inget där. Lite närmare.
Bravo! Yay! Koncentration. Djup koncentration. Nu behöver du vända upp den. Sådär. Kolla, vänta, kolla. Wow! En doktorsväska! Och du har en väldigt passande tröja idag, Laura. Ja, doktorströjan. Ska vi öppna den? Ja. Ja. Eller öppna den. Filma nu så blir det ett väldigt långt klipp. Ja. Nej, pappa. Ja. Du filmar på mamma. Det är mamma. Får jag snor den där av dig? Oj. Oj. Åh, en pussmun. Puss, puss. Nej, det gick inte. Men du är ju som den här i Robin Hood. Nej. Hur mår din cykel? Alltså jag vet inte. Den har varit så här sedan vi köpte den. Och jag skäms så mycket. Det är tur att inte så många är här idag. Vad har du för något, Alma Visa? KP. Kommer ni alltid vilja jobba med YouTube, tror ni? Jag kommer starta en gamingkanal med mina bästa kompisar. Jag vet inte vad jag vill jobba som, men jag vill inte jobba med YouTube. Kom dia. Ella by Viachar on her own. 11? Yes. Speak English? Yes. Det är helt sjukt hur engelskan är liksom språket som typ alla talar. Jag vet. Det är det man lär. Varför det blev det det? Inte något större språk, typ mandarin eller spanska. Fast spanska är faktiskt inte större. Men alltså, varför blev det just engelska? Det hade kunnat bli vilket språk som helst. Ja. Det var för att engelsmännen kolonialiserade stora delar av världen. Kunde inte svenskmännen göra det? Vikingarna. Ja, exakt. Åh, jag älskar dig så mycket, Alma. Nu är det krig! Klara, färdiga, gå! Hej, pappa! Hammarsson! Thank you.
Alma. Alma är inte här, Laura. Hon är fortfarande i Sverige. Pappa, jag är klar! Va? Åh, shit, vad snabb du var. Men alltså, det går faktiskt fortare. Även om man inte har tävling. Mamma, mamma. När man har två barn. Ja. Det går mycket fortare. Ska vi ta på dig strumporna? Nej. Jo, mig. Hur tycker du att det känns utan Alma då? Det känns halvbra och halvdåligt. Vad är det som känns halvbra? Det är att jag inte har en ens stora syster som är störig. De fattar nog, tittarna. Och den dåliga saken är att jag saknar Alma. Nu är vi på väg till ett möte. Ja, för ett tag sedan så filmade vi när vi köpte en begagnad matta av våra kompisar Mia och Ramin. Just det. Och då passade vi på att presentera en affärsidé som vi har för dem. Mia och Ramin är entreprenörer och driver ett företag här nere i Lissabon sedan ett par år tillbaka. De är jätteduktiga, så vi blev ju glada när de trodde på oss och peppade oss. Ja. Alltså, vi har ju en vision. Mm. Varför stannar du? Ja, men för det här är jätteviktigt. Okej. Vi har en vision om att hjälpa barnfamiljer. Ja, både ekonomiskt och tidsmässigt. Ja. Och ni kommer få höra jättemycket mer om det här. För Mia och Ramin kom sen med ett förslag till oss. Ja, de vill gå ihop med oss och starta ett företag tillsammans och bygga den här verksamheten med oss. Och det vill vi också. Ja. Ja, så det är det som är på gång. Ja. Idag ska vi träffa Ramin och deras kontorsteam. De har ju personal. Exakt. Mia är i Sverige. Men ja, nu ska vi träffa dem och presentera lite mer hur vi tänker och hur vi ska jobba vidare. Ja. Är det 12 grader och mulet. Och i Lissabon var det 24 grader och sol. Eja! Så vi har typ halv... Eja! Ja, eja, eja. Alltså det är regn. På Laura språket. Ja, precis. Så vi har typ halverat temperaturen för oss själva nu. Hur känns det? Så bra. Gör det? Ja, jättebra. Ja, det är bra. Det här är bara en bråkdel. Ja, jag förstår. Och var är vi nu då? Vi är inte på cirkus. Nej, vi är på ett ställe som heter Hangaren. Och det är här de repar inför sommarsäsongen. Vem är det här? Det är cirkusprinsessan. Det är för glidigt. Inte lätt att vara cirkusartist. Oj, gick det bra? Nej men gud. Nej, var det knäna? Det är bra att det är massa. A for effort, Alma. Vi är hemma i Portugal igen efter några otroligt intensiva dagar i Sverige. Det känns skönt att vara hemma. Det var lite energidränerande att vara på resa. Jag och Laura är faktiskt ensamma i huset.
Där. Det här är Lauras nya favoritmellis. Visst är det häftigt hus? Här är som en liten bar och biljardbord. Bor någon här? Nej. Nej. Det här är som ett aktivitetshus. Ja. Man kan träna boxning här också. Jag och Laura ska packa upp min egen 40-årspresent. Jag fyller 40 snart. Och det här är min 40-årspresent till mig själv. Jag gillar den här. Nallebjörns t-shirt. Ja! Känns det som pappa Axel? Mm. I babyblå färg. Eller kanske inte det. Kanske det finns någon annan färg. Jag tycker att den här färgen är finare. Och ja. Han behöver faktiskt en tjock tröja som inte har en luva. Det har du rätt i. Mm. Och det är ju samma tryck, men en snyggare färg. I think my brain just got something called IQ. Okej, ska det där vara en present från er två då? Ja, det tycker jag. Vad säger du? IQ. Kolla vad lång lugg hon har. Ser du något, Laura? Ja. Ja, nu ser du. Ser du något nu? Jag tror inte det. Så vad ska du göra idag? Bort. Bort, ja. Håret ska bort. Ja. Laura ska klippa sig på salong för första gången. Boop! Ska vi sitta här? Wow, vad avancerat! Ja, verkligen. Är du beredd? Ja. Du kan titta. Laura! Wow, vad fin du är. Kolla lockarna, va? Mm. De klippte fram dem. Jättefint. Hon var inte rädd. Vad bra. Ja, du satt i bilen. Det här är lite fint. Ja. Det här är ett lustigt hus. Det ser väldigt så här olustigt ut. Ja, men att hon står där. Ja, det känns lite skräckligt. Vill ni gå det här då? Ja. Rullband! Oh! Vart är vi på väg nu? Till en vattenhoppborg. En vattenhoppborg? Det är lite svårt att förklara. Två av Harrys klasskompisar har varit här vid stranden i Karskars och har berättat att det finns en upplåsbar, vad säger man, hoppborg ute i vattnet. Se, där är den! Där är den!
Och den vill ju såklart vi och kompisarna testa. Eller vad säger du? Ja. Det vill vi. Jag är jättepepp. Jag förstår det, jag med. Och det var jättelänge sedan vi var på en sån här grej ute i vattnet. Senaste gången var ju i Gran Canaria. Stämmer. Ja. Jag tror att det var första gången också. Ja, första och sista gången. Ja, nej, nej, inte sista. Nej, nu blev det fel. Det här är andra gången i alla fall. Ja, ja. Det här vore ju något för Sverige, tycker du inte? Jo, det hade varit jättekul. Och ha typ så här, vår badplats på landet. Fatta vad kul. Ja. Vi åker till Spanien nu och sen vidare till Sverige på sommarsemester. Sen kommer vi tillbaka hit i höst. Ja. För en sista termin på svenska skolan. Mm. Ja. Mm. Efter mycket om och men så har det blivit så som vi har beslutat. Ja. Ja. Och det känns bra. Det känns jättebra. Ja, det känns kul. Ja, jag känner till hela tiden att står så här. Ja, förlåt. Nej. Du får medhåll här. Ja. Alltså det kanske hade varit härligare att flytta hem till Sverige permanent under sommaren. Mm. Nu kommer vi komma hem i december när det är som härligast vinterväder. Den dagen den sorgen. Exakt. Eller hur? Precis. Ja. Ja. Men vi kan inte ta med oss allting härifrån och bara åka hem idag. What a lovely place. Thank you. Oh, welcome. Welcome aboard. Please come in. Nu får du gå ner där, Laura. Hi, good evening. Good evening. Oj, wow. Oj, vad fint. Gud, så mysigt. Vilket smile. Gillar du det? Ja. Ja, jättemycket. Det här kommer bli jättebra. Var är vårt flyg till Stockholm? Jag har checkat in oss. 15:10 ska vi lyfta. Där, Arlanda. Jag letade efter Stockholm. Arlanda. Så fort Laura har vaknat ska vi lämna det här kaoset och åka in till stan. Och jag tror att vi alla längtar. Nu har vi i alla fall påbörjat processen att ta ner den här familjevåningssängen. Så att vardagsrummet ska bli lite mer vardagsrum. Ett provisoriskt vardagsrum i alla fall. Ja, och de här två bara fortsätter att göra ljud så att jag räknar med att Laura vaknar rätt snart. Alltså vad är det med er idag på riktigt? Gömmer oss. Bakom den här. Ja! Gud alltså. Här är det. Cirkus. Ja, absolut, absolut. Tack så mycket. Tack, tack. Inga problem. Tack så jättemycket. Tack, tack. Har du redan troget? Ja, kul. Läser mamma. Läser mamma.
kära gäster. Tack. Det är många som vill ta bilder och prata, så det är nästan lite skönt att komma in så här i mörkret. Gå in i salongen. Var det första dörren? Loge 2, rad 3. Där borta är vi. Alma ska till Japan i en månad på ett läger. Och hon ska representera Sverige tillsammans med tre andra barn och en ledare. Och under en dag så ska de göra massa svenska saker, presentera svensk kultur. Och då har de även bestämt sig för att uppträda med en ABBA-sång. Så då ska de försöka klä sig som ABBA. Och det är därför vi är här. Ja, vi ska försöka hitta en outfit till Alma. Det här är tröja nummer 2, alltså den andra tröjan. Jag tycker den där. Tycker du? Ja, absolut. Hur är läget, Harry? Lite ledsen. Efter lägret? Då ska vi se. Ja. Cool. Coming home blues kallas det. Mm. Och jag fattar inte, jag är också superarg nu. Arg? Jo, jag vet inte vad det är. Du går igenom massa känslor. Mm. Kolla. Oh, nej men vänta, vänta, det här känns ju typ som att det är en mistel. Jag får passa på som förälder. Oh, wow! Håller du på att hypnotisera oss? Yes, sir. Vad är det där, Laura? Läppa. Läppa? Hon har hittat... Är det Alice? Är det din? Hon har hittat Alice läppe. Då? Ja. Ny skolväska. Proffsigt. Se. Vänd dig om. Oh. Hej Laura, har du hittat nya skor? Åh, mm. Oh, vad snygga. Inte börja, mamma. De passade inte? Nej. Okej. Okay. Det nya huset, det kommer hamna här, alltså uppe på berget, med riktning mot solen. Så, med världens finaste utsikt, när vi har tagit ner lite fler träd. Men just nu är det fin utsikt också, två barn. Ja, visst. I kvällssolen. Vem är det där? Wow. Wow. Peppa Kid. Peppa Kid. Bäckig. Nej men gud. Hur säger ni här? Bäckig. Inte skrika Laura. Vi övar med Laura. Hon skriker lite mycket just nu. Hon är överpeppad för att du är här Hussein. Det var samma sak med Harry också. När han var liten. Men alltså hur är läget med dig? Det är bra. Jag jobbar mycket. Jag har jobbat natt. Sen jag kom hit och sov över. Ja.
Alma Japan. Alma Japan. Och nu Alma Pipau. Alma landar. Ja, Alma Sverige. Åh, alltså. Oj, jag får sån hjärtklappning nu. Det ska bli så mysigt. Hur känns det? Det känns pirrigt. Som Alma skulle ha sagt. K-special. Ah! Barnen bestämmer! Ja! Alltså den här frågan har vi fått så länge, under så många år har ni bett om det här. Och nu, äntligen! Äntligen har vi bestämt det. Ja, du får också bestämma. Mamma, vill du köpa den? Vill du köpa den här? Köpa den då, mamma. Duplo tycker jag var bra. Det där är nog för lite äldre barn, Laura. Jag tycker att Duplo var ett jättebra val. Kan vi köpa den här? Nu måste jag ju säga ja. Kan jag få ta ett hål i örat? Va? Hål i örat? Ja. Du har ju redan hål i örat. Ja, men jag vill ha ett till. Ja. Sådär då. Wow. Det är jättefint. Harry, du ska få den hemliga nyckeln att öppna Gröna Lund helt själv. Förstår du? Oh my god! Du, sätter den där. Och sen så går du fram där. Och så drar du kortet mot den. Den här? Ja. Och så trycker du på grönt här. Kan vi åka limousin? Nej, mamma. Boing, nej! Va? Att åka till Portugal? Ja. Saknar du det? Mm. Vad saknar du mest? Kompisarna och skolan. Hej! Kom mamma, kom mamma, kom! Ja, men vi måste packa in alla väskor och sådär. Okej mamma, sorry! Kom, hon börjar säga sorry. Ja, hon bara, okej mamma, sorry. Fullpackad. Taxibil med både väskor och barn. Laura har varit med sin gamla dagisfröken. Hon är lite som Lauras dagmamma nu när hennes dagis har gått i konkurs. Gått i konkurs vet jag inte, men de har stängt verksamheten. Ja. De gick inte runt ekonomiskt. Jättesynt. Ja, jag tyckte att Lauras skrik där passade hur vi alla känner. Väldigt synd. Laura är jätteledsen, men hon måste börja på nytt nu. Jag vet. Jag må han leva, jag må han leva, jag må han leva.
i 100 år. Ja visst ska han leva ut i 100 år. Ett fyrfaldigt lever för Harry, han lever, hipp hipp. Hurra, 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 hurra. Det blev 9 stycken. Det är en bok. Ja, det är bok. Nej, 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 nej. Det är Minecraft. Boken. Oh my gosh! Den är min, den är min. Oh my gosh! Tack så jättemycket! Vi håller på att utveckla en affärsidé som vi tror väldigt mycket på. Yes. Och just nu håller vi på att ta fram en hemsida. Ja, det ska snart lanseras. Woo, ja. Äntligen. Vi har pratat om det här förut, vi har hållit på länge. Ja, och vi har varit lite hemliga och sådär. Och vi är fortsatt hemliga. Ja, men det kommer mer information om det så småningom. Men, till den här hemsidan. Ja. Sorry. Till den här hemsidan så behöver vi lite rörligt material. Och då tänkte vi eftersom... Men rörligt material, de kanske inte vet vad du menar nu. Ja, nej men alltså filmat material. Alltså... film, ja, enkelt. Men inte sån här film där vi pratar till kameran, utan lite mer bara så här bilder, rörliga bilder. Nu kommer hon, nu kommer hon. Stationen. Ja, och där borta blippar man sina kort. Ja, man kommer direkt in på stationen. Ja, det är lite konstigt. Men man måste blippa sitt kort ändå, för annars kommer man inte ut genom spärrarna på nästa station. Ja. Nu är jag och Laura på väg till hennes nya dagis. Laura? Ja. Trivs du bra på ditt nya dagis och Gonzalinhos? Ja. Är de snälla där? Ja, pappa. Nej, men... du har ju gått där i ett par veckor nu. Ja. Och de är jättesnälla. Det är jättebra förskola. Ja. Yes. Vad är ni? Hej. Hej. Är du en spion? Ja. Du Harry, förlåt för igår. Det är okej. Jag var dum. Det är svavel i vattnet här som luktar. Jag vet, det är lite ja. Vad tycker ni? Det är jätteläskigt. Tack. Vi har fixat en dräkt till dig. En häxklänning? Ja, precis en sån som du ville ha. Pishant! Vill du prova den? Ska vi inte alla prova våra dräkter nu då? Jo. Ja! Det ska vi göra. Ja. Yeah.
det. Ja, gästerna den har börjat komma. Ja. Russe. Hej. Ja. Vi ligger efter. Halloween-grejen är i källaren. Kom, vi springer ner. Spring. Vad är det här för läskigt odjur i vår källare? Woo! Här Harry, här har vi ställt halloweenlådorna. Jag fastnade i trafiken när jag skulle hämta Laura och Harry. Men du ser ju jättesnygg ut. Ja, men jag har inte ens hunnit visa mig. Det har varit ganska intens här hemma kan man säga. Alltså, att det roddar sista själv. Ja, jag förstår det. Så att det blev någon helt hysterisk pumpa grej. Jag vet inte, ögonbrynen blev liksom typ skog. Ja, eller löv. Ja, jag tycker det passar ganska bra. Ja, och så grönt hår och så här. Mm. Men jag måste ta en blixtdusch och göra mig ordning. Ja. Men gästerna hann ju liksom börja komma innan Axel kom. Men ja, så är det. Så är det. Ja. Den här flygplatsen är jättestor. Enorm. Och det är som en cirkus, alltså så snurriga. Jag vill aldrig mer åka så där mitt i natten. Nej, det var en av de absolut jobbigaste tiderna att flyga. Ja, helt kolmörkt. Vi klädde barnen medan de sov här i sängarna. Vi ska in i hissen. Jaha, oj. Jag säger det. Cirkus. Cirkus Swedish Family. Vi går in här. Ja. Oh. Snyggt jobbat, Alma. Oj, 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 oj. Nu kan vi se oss själva på alla håll och kanter. Åh, oh, det är som sån här paradoxmuseum. Oj, just det. Nej. Nej, men Laura, inte igen. Oj. Kom nu, Laura. Oj, skynda dig, så att du blir nedtrampad av gamla. Jag tror att någon i familjen tycker att vi andra är pinsamma. Ja, väldigt pinsamma. Laura. Hallå. De tycker att det ser annorlunda ut, Laura. One, two, three. Hey! Resan hit tog en halvtimme med flyget. Och om vi hade åkt bil hit så hade det tagit en hel dag. För det finns i princip inga vägar. Nej, men det går ju inte att åka hit. Det är ju därför man flyger hit. Ja, precis. Med förnödenheter, läkarhjälp och annat. Ja. Och nu ska vi faktiskt åka vidare med den här jeepen. Ja, här står en gammal Land Rover som vi ska packa in oss i. Och sen så ska vi åka totalt 40 minuter, men det är några stopp på vägen. Så nu packar vi in oss. Yes. Jag får säga hej då till alla. Ja. Pissarna här. De kommer nog springa efter bilen. Ja, men jag vet, men det här är helt otroligt. Det är så en känsla, jag blir typ tårögd bara av mötena med människorna. Det är jättefint. Ja. Oh my god, lejon! Nu var som ett lejon! Stjärntecken alltså. Nej men gud, jag blir typ nervös. Laura, varför är det? Det är en buffel. Ja, den har dödat en buffel. Men den skinn finns typ kvar, men allt kött inuti den är typ borta. Ja, den har käkat det. Kan den inte kolla på oss? Kan jag bara göra något så den kollar på oss? Nej, gör inte det. Gud, jag blir nervös. Wow, alltså.
Det ser ut som Scar från Lejonkungen. Pappa, jag ser att den har jättetjockt kött. Tror jag fattar varför massajerna tycker det var svårt att döda sådana. Hur var du har lärt dig på den här resan, Harry? Lite buskar. Ja, den har gått och lagt sig, va? Väldigt speciella hus. Ja, alltså folket som bor i den här regionen, de heter Rendile. Förra resan, då träffade vi massajerna. Det här är ett annat folkslag som bor här i norra Kenya. Och det här är deras traditionella hus. Det är bara massa pinnar som väggar. Och sen så har de liksom plastskinken av olika slag för att skydda sig från regn och ja, sol. Ja, du får gå in. De säger att du får gå in. Det är väldigt lågt i tak. Det känns nästan som ett dockhus. Jag lägger tillbaka den. Ja, de dricker nog te där. Men du ska inte dricka te här. Eller hur? Du får mest titta hur de har det. Ser du? Det är tyg på väggarna, Laura. Ser du det? Det är ett sovrum. Med riktiga sängar. Lite annorlunda än hos massajerna, där det bara var ett såhär koskinn. Ja. Ja, det här var ju fint. Vilket fint tak. Och snart flyttar ju vi hem till Sverige. Hur känns det? Det känns jättedåligt. Så himla bra kompisar här och nu måste jag flytta hem liksom. Och hoppas att jag hittar bra kompisar i Sverige. Har du inte kvar dem sen tidigare då? Jo, har jag. Men du ska byta skola? Ja, exakt. Så det är problemet. Om du hade fått välja, hade familjen gått kvar här i Lissabon då? Lätt. Ja. Ah. Så! Snyggt! Nu har jag alla blommor. Vi har ju haft en idé som vi har jobbat på rätt länge. Ja, en idé som vi äntligen kan prata om. Ja, vi har skapat en familjeklubb. Ja, en community. Ja, där medlemskapet är gratis. Ja. Och vi tänker att ni ska bli medlemmar. Ja, grundtanken är att spara tid och pengar för barnfamiljer. Okej, okay. Ett, två. Så där, nu är vi på Sergelgatan i Stockholm. Närmare bestämt vid tunnelbanenedgången. Och vad finns här? Paradox Museum! Och vi ska ha det stället helt för oss själva. Ja. Nej. Oh my god. Creepy. Jag tappar balansen. Nej. Laura, vi. Laura. Wow. Laura. Man blir helt snurrig. Man blir helt snurrig. Vad ser ni för något? Vi ser massor. Långa. Ah, nej men gud vad många Harrys det var där. Är du trött, Laura? Trött och hungrig. Man blir det av att röra på sig så mycket. Jajamän. Vad gör ni? Vi försöker hitta på så här. Kan inte du visa hur man gör? Få se igen. Nu är vi trötta. Woho!
Ja, och ni är inte jättebra på det ännu, eller? Nej, jo, faktiskt. Snart så. Precis så där tycker jag. Du får öva lite till, Alma. Vad ska vi göra? Ska vi köpa en jättegran? Alltså, ja. Men hur ska vi få hem den? Men hon säger att hon kan fixa att hon, typ någon kan köra hem den till oss. Fast alltså, det är oklart. Vi vet inte. Ska jag börja polismän? Men hörru, de där två var ju i granen alldeles nyss. Varför bär du runt på dem? Ge mig dem! Ge mig dem! Ge mig dem? Gud vad bort. Ge mig dem! Piff och Puff får stanna här. De får inte följa med. Portugisiska Piff. De följer med. Nej, de får inte följa med hem. De följer med. De följer med. Du är en bra förhandlare, Laura. Men jag vet inte. Vi får överlägga med resten av familjen. Om ni har tittat hela vägen hit till slutet av den här videon så måste ni lämna en kommentar. Vi lovar att hjärta kanske svarar på alla kommentarer också. Ja, ja. Hjärta och tumme upp. Och avslutningsvis vill vi önska alla ett jättegott 2024. Ja, ja. Gott nytt år. Tack för att du har tittat på den här videon. Lämna gärna en tumme upp eller ner. Men stor upp. Kommentera. Och kommentera. Och ha det jättebra tills vi ses nästa gång. Ja, vi ses. Hej då.